frakta i den. Far. Men här kan man frakta så mycket varor och fångst att man inga vet vad man ska göra med alla pengar. Lägg i om du ska få skulden att betala. Skulderna ska nog bli betalda. Allt kommer att gå bra. Det ska strykas aska på fören. Aska? Alla vet ju att det är det enda sättet för att hålla båten på ytan i storm. Hör du svärfar vad hustru min sa? Beräkna lån och amorteringar på griffeltavlan. Som en rik borgare och modern människa. Och sen ber hon mig som en gamtida häxa och din aska på skrovet. Ja, skrattar du? Bara du stryker på askan.